Hej, jag heter Thomas Axnér. Jag älskar handboll. Dels dela upp det i vilka spel de använder sig av, vilka starter de har, syftet med starten, var de vill ha läget, vem som är farlig i läget. Givna lösningar på alla andra starter och en slags prioriteringsordning på var de är farliga och vem vi vill ska avsluta. Och sen är det allt med övertalsspel, undertalsspel och systematik i konteringsspel. Vad händer i andra fasen? Har de någon given rörelse? Hur kan vi störa den rörelsen? Det offensiva tänker jag att jag ofta sitter och letar, försöker hitta svaga punkter i deras försvar. Var kan vi sätta tryck på dem? Isolera svaga punkter och attackera där. Sen kan man ju vara sån att man bryr sig mindre om det utan fokuserar mer på sig själv och oss. Så här spelar vi alltid. Så här spelar vi försvarsmässigt alltid. Så här spelar vi anfallsmässigt alltid. Vilket kan vara tryggare och enklare för spelarna att anpassa sig till. Men jag tror det är mer utvecklande att ha en situationsanpassad gameplan utefter vad motståndaren är svag. Och det ställer också högre krav på spelarna. Det kräver också en större dialog mellan spelare och tränare. Men dit vill man ju komma.